Programmet presenteras av den nya Maverick Drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Hallå god vänner, jag passar mig lite för att säga äntligen måndag. Jag vet att ni är många som har börjat jobba nu. Men det är väl ändå lite äntligen måndag. Tid pratar jag tillbaka efter sommaruppehållet. Vi är tillbaka med en måndag efter major måndag, vilket alltid är härligt. Vi ska ha premiär för vår road movie här i Tea Party, Omvägen hem, idag. Och mycket annat härligt ska vi prata om. Och det ska vi göra med tre stycken Tea Party rävar får man väl ändå säga. Vi börjar med, jag tänkte säga solbrändas, men jag vet inte. Johan Salzman, tack. Välkommen hit. Ja, det känns bra att vara tillbaka. Comeback. Comeback. Ja. Ja. Hur är det på forumet nu då? Vad pratar folk om denna intensiva golfsommar? Det har varit ganska mycket majorsnack senaste veckan förstås. Det är många som skriver dagböcker på forumet. Mycket utrustningsnörderi. Märker att folk håller på att tweaka sin utrustning under hela säsongen. Så att det är verkligen nörderi på ganska så djupt vatten. Djupt vatten? Ja, absolut. Okay. Men det är roligt. Det är fler och fler som hittar dit. Mm. Så att det är bra diskussion i alla fall. Ja, härligt. Men du, är det bättre tryck? Alltså att man, märker du av att det är mer golf som spelas? För vi ser ju i alla siffror att det är för att... Jo, men jag hade egentligen så här glömt att logga in på Google Analytics på rätt länge. Mm. Och sen så loggade jag in på Google Analytics bara för att kolla så här, hur många är egentligen inne på forumet. Mm. Och då var det liksom en 100% ökning jämfört med förra året. Ja. Så att det är verkligen, covid har... öka trycket i alla kanaler. Ja, precis. Och på tal om olika pandemier så är ju övergången lätt till Andy Danevid. Med pandemin, just det golf, succéprojektet ute i Roslagen. Välkommen hit. När börjar semestern för dig? I morse, förskolan öppnar. Ja, det är bra. Vi lämnar faktiskt, vi checkar ut från, vi har hyrt ett hus där ute i sommar. Ja. Och det checkar vi ut från i morse, så jag körde från... Körde från Justerö i morse via McDonalds Åkersberg. Jag är inte sladda in på 2 minuter innan förskolan. Ja. Tvingade en att hoppa där. Så nu är vi igång. Nu är vi igång, ja. Och så tillbaka ut och jobba? Nej, jag valde att titta de sista timmarna som jag inte riktigt höll mig vaken. Kring majorn och sen nu är jag här. Ja, så himla välkommen. Men berätta lite, paddelbanor uppe på Justerö som ju många golfklubbar sätter upp sådana burar. Det är inte billigt att göra det såklart, men hur har det gått? Ja, men succé är väl det enklaste. Och kul för oss, då det är som sagt en stor ö och vi är en golfbana. Som, det finns de som har bott där ute i 10-15 år som aldrig har varit där, för man kanske har en del förutfattade meningar. Och med en paddelbana som finns ett rätt så brett intresse så skickar det verkligen signaler att vi är för alla. Samtidigt som du har fått ett kök som lyft, så helt plötsligt så ser vi en yngre publik, vi ser en bredare publik. Och det blir lite snackis. Och, så att nej, det är ett rätt lätt kommersiellt beslut att stå bakom så här i efterhand. Jag tänker nu, vi har haft långt sändningsuppehåll och jag har ju träffat mycket klubbchefer nu den här resan. Och många pratar ju om att i skärgårdskommunerna, jag besökte en del sådana i Bohuslän som ju tripplar sin befolkning. Så just det är väl rätt mycket sommarboende. Hur mår banan efter en sån här sommar? Alltså, vår barn är rätt van vid den här beläggningen. Det, i och med att vi inte har fairwaybevattning också. Så är, gräsplantor de är lite kameleonter där, så den har verkligen vant sig vid att inte få så mycket vätska. Att den är också van vid det här slitaget. Men det är klart att den lik jag behöver bli lite trött. Men den är väldigt fint skick, så det är kul. Andy får ingen bevattning. Och på tal om bevattning, jag har bara P3-övergångarna. Det var bara för att du hade haft grabbhelg. Just det. Ja. Hur har den varit? Nej, men det var 4 dagar intensiv golf, väldigt varmt. Och sena kvällar, tidiga golfrunder. Men du, på riktigt, spelar ni 36 i den här värmen? Nej, vi körde 18 på Bro Bålsta på torsdag och sen körde vi 36 på Castle Course på Brof på
på fredag. Och sen var det Sigtuna på lördag och Stadium Course som avslutning på Brohofte. Oh, härligt. Härligt. Ja, men det var kul. Men du, 36 Castle, det var vid 30 grader då? Var det golfbilar? Golfbilar, ja. Och det var scramble på eftermiddagen. Ja. Mm. Nej, men vi hade skitkul. Jag spelade väl inte den golf som jag spelade veckan innan. Mm. Ja, okay. Och hade sänkt mig till all time low i handicap. Precis in. Ja, det var en dålig formtopp. Ja, ja, kan man säga. Ja, ja, ja. Men jättekul. Ja. Mm. Ja, tal om golfspelare. Johan, du som är 25-40 i den klubbchefen säger att 25-40 är den stora golfbilskonsumenten. Ja, absolut. Tränar gör man på annat håll. Det såg jag ju i mitt förra arbete också. Ja. Vi sålde ju årskort på golfbilar. Mm. Alltså det var ju ja, men 70 plus och 20-30 framförallt där. Mm. De gör annat. Ja, ja precis. Ja. I joggar. I joggar, ja. I joggar runt Brunnsviken och sen fast nu... Eller andra vika. Däremot så, när vi är på våra såna golfresor också, grabbar inte alltid golfbil. Man vill foka på annat. Ja, precis. Det är dumt att... Du får med dig lite av den här vätskan också. Ja. Och liknande. Men du som är i Skåne, vad är det bästa som har hänt under golfsommaren då? Har ni också spelat mycket? Eller? Ja. Du behöver inte ens svara. Nej, men just att man har kunnat spela så mycket. Jag tror jag snart, jag kanske jättenära 100 runder. Oh, så att det har ju varit, det har varit helt fantastiskt. Jag har inte kunnat jobba sedan mars. Så att, i och med att vi inte får någon publik på teatern. Men det har ju varit positivt att man har kunnat spela mycket. Det har varit väldigt mycket fokus på golf i några månader. Mm. För en gångs skull. Så att den här sommaren kommer man nog minnas tillbaka. Det kommer aldrig få tillbaks. Är det någon ny bana eller sånt där som har fått kul? Nej, det är väl gamla vanliga. Bjerre, GK, Brohof för det mesta. Man betalar dyra pengar så vill spela man ju där. Behöver du ett manus för att du ska förstå inbjudan? Att du är välkommen till Ljusterö eller hur ska man... Jag vill ha en skriftlig inbjudan. Ja. Du då, Johan. Och med barn. Men jag tror det sommars bästa minne är nog att jag för första gången fick med mig min fru ut på golfbanan. Oh, snyggt. Ja. I hennes heter bröllopsluften som man säger där. Så sa hon att jag lovar att jag ska gå caddy till dig en gång. Och det har hon gjort nu. Så då rullade hon vagnen. Försökte få henne att bära, men det ville hon inte. Men du, det är ju det sjukaste. Vad lovar du tillbaka? Ja, jag älskar henne i nöd och lust och hon går caddy åt mig en gång. Ja, men jag älskar när du lust not so much, men går caddy en gång. Ja. Ja, det kan inte bli större än det. Nej, det var ju största och finaste hon kunde lova mig. Ja. Så det gjorde hon. Och sen när jag var på hål 2, då sa hon så här, kan inte jag också få spela? Ja. Och då började hon slå lite. Mm. Så det var superroligt att till och med hon som är så ogolfintresserad tyckte att det var roligt att spela. Så att hon tog många poäng. Jag sa, men då får du 54 handicap. Gör hur du vill. Ja. Och sen så slog hon och tog några poäng. Kul. Ja. Vad roligt. Roligt. Ja, precis. Många nya golfare ute. Stort. Ja, det är det ju. Det är ju så himla härligt. Ja, men så det är ju superroligt att det är mycket nytt. Ja. I övrigt, golfspelet har inte varit så bra. Nej. Men jag försöker få till det här med vänsterhandleden. Ja. Så bollen flyger lite rakare. Jag träffar lite fler grinor. Vi har faktiskt sänkt min snittscore med 5 slag i år jämfört med förra året. Åh, herregud, det är väl jättebra. Ja, men det säger mer om i förra året hur dåligt det var. Ja, faktiskt. Men det är bra. Ganska mycket golf ändå fram till semestern. Förbättring från en dålig nivå. Ja, ja, det är nyckeln till att man har ett riktigt dåligt år innan. Så ja, precis. Ja. Ja, ska vi prata lite major golf då? PGA Championship var ju 16 spelare inom 2 slag där ett tag på sista 9 en söndag. Det är ganska ovanligt. Och vann gjorde ju till slut Colin Morikawa. Och här är bilden då när han tappar locket på Wanamaker Trophy när Jim Nantz håller på med prisutdelningen med honom. Och den är ganska tung att lyfta, så ska han ta ett tag och så bara åker locket iväg. Lite slapstick sådär på prisutdelningen. Det är bra bilder där. Just det. Så, hoppas den där definierar honom nu för resten av hans liv, den här bilden. Yeah. Han blir ju likable, alltså det där är ju bra. Det kommer att bli ett meme det där. Väldigt bra. Meme-vänligt. Ja, väldigt meme-vänligt bild är det. 23 år då är han från Kalifornien och så gör han Tiger, Jack och Rory sällskap som de enda som har vunnit PGA Championship som 23-åringar eller yngre kanske i någons fall. Och han har ju spelat en del här eftersom han gick på USC, då Berkeley. Mm. Som ligger där i Bay Area. Mm. Hur bra är han?
Ja, jag tycker väldigt mycket om honom. Jag tycker han har allt i spelet. Han slår inte så långt som de andra där uppe. Han har väl under 170 tror jag i bollspeed, men han är ju... Ja, jag tycker han har allting. Jag tycker han är fantastisk och verkar vara så sympatisk och härlig när man hör på honom. Det som verkade så coolt nu igår också, eller överhuvudtaget sen han har blivit proffs, det är att han verkar liksom inte vara rädd för någonting. Mm. Det är så här, han är, man kan säga så här, respektlös eller som att han inte har någonting att förlora. Mm. Men det är hela hans framtid som har stått på spel sen han blev proffs. För gör han liksom ett dåligt första år, ja men tack och godnatt liksom, så ner och harva. Mm. Han har varit helt liksom fri från så här, demoner och bara kört. Mm. Ja, men den... tre vinster första året liksom. Och förlorade i särspelet med den koppsnören på den här veckan mot Daniel Berger, va? Mm. Och sen komma tillbaka och vinna det här, det tycker jag är... Nej, han har mycket. Han är... Kom ut som proffs, var det 22 eller 23 raka katter. Och nu har han lika många medier som missade katter. Ja, ja, det är sjukt. En bra stat. Men var det en sån sak liksom att TaylorMade signade upp honom direkt också? Ja. Ja. Det är så att de vet någonting som kanske inte andra vet. Ja. De sitter på all data och ser liksom, nu är en kommande världsstjärna här in i vårt stall. Hej, välkommen, här får du 10 mil om året. Det är det här järnspelet också. Mm. För folk säger ju allting om Tiger. Han, du vet, om Tiger proofade Augusta för han slog så långt. Och han gjorde det. Och så får man se highlights när han sänker närspelslag. Men det var järnspelet som gjorde Tiger till den absolut bästa. Och på tal om Taylor, men de har ett rätt grymt stall. Mm. Men när de där som är topp 10 i världens spelare får prata om Tiger, så säger de, vi har inte, alltså när det gäller ballstrike, vi har inte en suck mot honom. Mm. Och det är ju liksom Jason Day och Rory och de här som säger det. Mm. Men just hans järnspel, för att han är ju, alltså det är så sjukt, det kommer ju passa på alla medier i alla tävlingar. Mm. Var så solid som han är. Han har allt. Kul också om den här bilden, tänker jag, för att när jag kom in här i studion så var det väl lite det som var min... Hans enda akilleshäl för mig är att han inte riktigt har berört mig. Ja. Alltså hans spel, alla de statsen jag har sagt, de kan jag alla... Mm. Alltså, ja, det är en blivande... Han kommer vara topp 10 i världen, eller i alla fall topp 20. Mm. I 10-15 år, tror jag. Mm. Och han känns liksom... Han kommer ut lite, något år äldre kanske, men en Spieth. Men Spieth såg då direkt att han har en teknik som... Mm. Om inte den kommer att vara synkad, om den får lite troll, så kan det gå rätt lång tid innan han är tillbaka och verkligen är ytterst där. Ja, och där är vi nu. Ja. Medan det här ser och känns tryggare. Ja. Den enda faran med honom är att han, om man ska försöka hitta längd med drivarna, då jag hoppas att han inte går den vägen. Mm. Samtidigt har Bryson visat att det går. Mm. Ja, men han är ju ett unikum på många sätt. Men... Spieth har visat att det inte går. Ja. Ja, men, det är... men jag tror att det är nu ett bra kvitto på det här, och kan han bara fortsätta och traggla på i och med att han slår bollen på båda håll också. Så. Ja. Ja, han slår så fantastiskt. Bara det är också så här, hans missar är de här små släppen liksom, mig också. Det är nästan Matsuyama-nivå. Alltså att missen är 5 meter högre om flaggan. Då är det ju... Var det dag 2 någonstans när han missade en putt som var så här lång? När han träffade Hallen? Var det inte Morikawa som gjorde det? Det var Ricky, var det inte Ricky? Det? Nej, men Ricky missade den också. Ja, okay. Men det var, jag tror, Morikawa också. Okay. Han träffade Hallen på sin putter. Han skulle bara tappa in den. Ja, missade en putt som var något sånt här. Då är det ännu starkare. Och... ändå vann han. Ja, precis. Ja. Och för er som inte är uppe i natt, det är ju utmanande med majors på västkusten. Alltså det är jobbigt. Stort tack till sändande kanal, för jag bara scrollade igenom. Men det är avgörande slag. Det bara visa här i skärmen. Det är driven då på 16:e och pinnen är ju här bakom träden, så han behöver slå en fade. Det här är ju bilder från PGA-organisationen då, så då tror jag inte det är någon shot tracer på den här. Så, liten mys-fade. Och sen så, där kan det nyfiket gå in, är så härligt också, för han vet hur bra den är. Oj. Och sen putten efter, som också är så jäkla mitt i, alltså det är ju... Kolla, han är så omrörd. Han är ju ingen karismatisk person, men det är väl det liksom... Det jag tänkte på när jag kollade på det här igår, och så kollade jag klart idag, det är att man ser att han är i det som kallas för zonen. Han är någonstans liksom, där han är bara för sig själv. Han har en känsla att han bara kan köra.
tag i taget. Ja. Jag hörde på No Länga på den här podcasten. De hade en timme med honom. Intervju med bara honom. Satt ner med honom. Och då, jag tycker han är likeable. Alltså. Ja. Mm. Han är en jäkla skön på den person och intelligent. Och pratar bra. Han känns liksom så här... Nej, jag tror att han kan hålla länge. Och det är det som jag tycker talar för. Att han inte kommer att söka några längder eller någonting. Han kommer att spela det spel han har. Mm. Jag tror på honom i längden. Ja, och sen jag måste verkligen höra den intervjun, men jag tycker också bara på prisutdelningen att han känns ganska så grundad på något sätt. Och just också när spelet är så solitt på alla slag. Han gick färdigt college också. Helt. Ja, hela vägen. Så då var han ju 4-5 år. Han hoppade inte av som Hovland. Eller jag vet inte om de gick. Ja, de fick ju tampas mycket under han äldre då. Så. Nej, jag skulle bara säga jag har spelat banan. Ja, det har du det. Vad kul. Ja, men vi skulle egentligen ut på Olympic, jag och frugan. Ja. Mm. Och vår källa in där valde att vara ledig den dagen. Så vi kom knappt in genom gaten. Så då bara vände vi oss liksom... Ja. Andra sidan sjön. Mm. Så åkte vi och spelade denna som walk-ins. Vi bara gick rakt in, betalade. Ja, det här är liksom bara en... Ja, en allmän. En allmän bana, jag ska inte jämföra med något. Men alltså, lite public i varje fall. Ja, men och då som upplevelseorienterad klubbchef. Mm. Skitbesviken på hela inramningen när man förstod. För jag visste inte vart vi kom. Alltså så novis var jag. Utan det var bara så här, vi skulle spela golf. Jättejetlaggade, för det liksom landat i LA, kört upp, vi skulle börja uppe och ta oss ner mot Pebble och hela den biten. Och så blev det, vi fick inte spela där, men åker vi spela, här är det någon, TPC Harding Park, let's play. Ja. Verkligen, och gå in och inse att de hade haft President's... Mycket tävlingar. Ja. Ja. Alltså, och det fanns, det var även någon annan större, men, det var VGC va, och lite så här. Just det. Du ser ingenting. Klubbhuset är som ett liksom någonstans i Småland. Jag älskar Småland, men du kan förvänta dig något annat när du kommer in på snabba. Fanns kanske någon lite halvdassig bild. Ingenting. Jag såg en annan kompis på Facebook lade ut ungefär samma sak. Du trodde aldrig att banan kunde presenteras så trevligt som den gjorde här. Det var rätt spännande att se. Den var liksom, det var kul att spela, men det var verkligen inget minne för livet. Nej. Coolt. Den var ju lite speciellt i och med att det finns inga sådana här läskiga pinnar. Nej. Och sånt. Det är väl platta griner. Var det du som har varit där och stått på griner? Var det ganska platta griner? Ja, nej, men det var ju en resortbana. Det man förstod att man kunde, det fanns plats att förlänga den. Reflektera över. Det har de bevisligen gjort. Jag spelar... Men jag tror jag gick på något över. Det visar hur lätt det måste vara. Ja, precis. Jag gick där och träffade en amerikan och gick och rökte min första cigarr i livet. Ja, ja, ja. Så det var, det var mitt minne. Det var mer det än golf. Ja. Nu hade vi också shavat ner fairways. Ja. 60% mindre. Mm. Och smalare. Och det tycker jag alltså, det kommer nog vara framtiden när det kommer till tourgolf. Det är verkligen att premiera de som slår rakt och inte bara bomba och sen upp med ruffarna riktigt rejält. Det är som att, och jag håller med, och kan du då dessutom göra det med lite modernare fairway-bunkers? För nu ser du lite så att, alltså du såg Dustin när de bara vevar ner den och vet att du ligger lika bra på... No. Alltså på ettan, där det enda flaggplaceringen som går att ha är bakom bunkern till höger. Lägg en bunker på vänster sidan också och skapa lite mer... Som tjejva, Kan vi prata lite kort om det? Alltså? De där hade ju vanliga svenska bunkers, tyckte jag. Liksom. Ja. Alltså det finns ingen sand i dem, du vet aldrig hur du ska slå. Alltså, då fick man ju se så här, vad skönt att se till och med Dustin slå den där och klubban bara studsar upp och bollen flyger iväg. Så det är 9 av 10 fall för mig. Ja. Kliver ner i en bunker, ingen aning vad jag ska göra. Öppnar upp klubban varje gång och så bouncear en bra hotellskott där. Ja, men du får börja lite mer Pit Cowan med sig. Ja. Så du inte får bounce cleanen. Nej, exakt. Och det är det de gjorde där också, de som gjorde det bra. Ja. Vissa lyckades ju komma ner i det. Mm. Men det var faktiskt lite uppfriskande att se. Ja, även dem. Ja. Jag gillar lite sånt. Det är skönt. Ja. Ett annat slag som var lite nyckelslag som alla pratar, det är såklart driver upp den, sätter igelputten, det är klart det är det man pratar om, men på 14:e vi ser, det här är bara en stillbild på när han firar, men det är enda gången han slår ett riktigt dåligt slag, alltså ganska lätt slag, han är inte den pinnen, missar på högersidan ner i avrinningen helt fällst eller missar och så hålar han den chippen och den blir ju avgörande, och då bara tänkte jag vara en liten övergång till Hovland, Wolf och Morikawa som man gärna buntar ihop eftersom de möttes lite på college. Den chippen hade ju aldrig Hovland kunnat slå. Nej, han har problem där.
Men vem tror ni? För jag menar, Matthew Wolff är väl 10 under, vad blir han där? Trea, delad trea måste han bli till det, va? Alltså, han var ju uppe där ett tag, men han sänkte ju inga puttar när vi fick se honom i sändning. Nej, missade en kortare också. Ja. Men han var het i början, tyckte jag. När jag gick och la mig, då skrev jag en tweet att jag tror Hovland, eller jag tror Wolff kan ta det här. Mm. Jag tyckte han såg het ut ett tag där. Ja, birdie, eagle. Då är det sådär när bara allt kan. Ja, precis. Ja, men han är streaky liksom. Ja. Men sen så missade han en par putt som var något snurra. Sånt här. Ja, precis. Och då vände det lite grann. Det är den vanliga, liksom, man blir biased av det senaste som händer. Men det, vi har ju i den här studion för några månader sedan sagt att vi tror mest på Morikawa, för han är mest solid. Men bara om vi skulle... Ska vi bara stryka ett streck under det? Eller, ja, alltså, vi stryker ett streck under, eller ska vi... Ringa in det, tycker vi ringa in det, eller är vi liksom... Är det rosa skimmer kring jag den här segeln? Jag vet inte om Viktor Hovland börjar liksom jobba med sina chippar och så. Liksom, det är ju det som fattas där. Ja. Han slår ju bollen i sina hjärn minst lika bra. Ja. Jag tror Molikawa är en sån som kan... Han kommer vara uppe och det är sina topp 10, det är klara katter och han kommer vinna sina 2-3 tävlingar. Mm. Wolff är en sån som kan ha en Vijay Singh-säsong. Mm. Alltså med 8-9 vinster. Om han är riktigt, han streaky på riktigt, så tror jag han kan ha en säsong när han vinner mycket, men också ha några missade katter. Så det är två olika... Den där svingen känns också lite så här farlig. Alltså jag vet inte riktigt än. Vi får se om den där svingen håller. Ja. Men det är härligt. Och sen vet jag, så känns det också att han kanske inte är lika klipsk. Förlåt. Nej. Mr. Wolff. Men det är inte, alltså, det är inte säkert att det är positivt. Eller det är inte tillbaka till Phil Mickelson grejen att antingen ska det vara jäkligt smart eller jäkligt dum. Jag vet, det är ju så. Men det var lite dum är bra. Men det är någonting som jag gillar Morikawa. Han verkar jävligt klipsk. Och just att han inte tar sig för och leta längder och sånt där. Utan han vet vad han har och gör smarta val liksom. Vill tillägga det också, vi snackar om nyckelslag chipperna på 14. Vi pratar här ute, lätt att glömma bort, och till alla oss golfare det är lätt att komma ihåg de här iglarna eller birdiesen eller 4 poäng eller vad det är. Men på 2:an så gör han faktiskt en miss till, han missar en höger i en bunker. Och de här bunkerslagen du snackar om, slår upp den 7 ifrån och så rullar i den för par. Ja, de är vilket gör att när vi sen ser igen på 16 så ser vi ett flawless skåkort. Utan några bogeys, bara ringar runt allt. Men den där missar den och så är det en bogey och så en trött bogey till. Och så är det inte han som vinner. Så det är lite ögonblickets verk också. Jo, så är det såklart. Det som du säger, det är som när Nick Faldo vann efter en söndag med 18 par. Men de paren var ju inte... det var en del hack ut och ruffar och upp och i och sånt också. Men vi ska prata lite om andra spelare också i startfältet. Alex Norén måste vi ju nämna såklart. Von Taylor får ryggproblem eller vad det var. Och Alex kommer in, gör det jättebra. Syn på lördagen bara. För annars hade man ju suttit upp igår, tror jag. Han har haft en 67 i lördags. Nej, men avslutar bra, gör han, Alex. Kul att han kommer i form nu. Det är ju viktiga veckor framöver. Månader framöver. Så jag tycker det är helt fantastiskt. Alex ligger 72 på FedEx Cup nu, vilket gör att första veckan han är ganska bekvämt in i en hyfsad tävling, så han är ju inne i första 2 FedEx Cup i Wyndham Championship på Sedgefield först och sen då FedEx Cup-slutspelet som man kan ju se på. Och här, Alex och Henrik är ju två olika spelare, men de är rätt lika i att när de väl hittar formen så är de är rätt lätt att konservera. De är duktiga på och bara trycka på. Alex har ju fördelen att han är bättre puttar. Vilket gör att han kan oftast reda upp. Han brukar inte riktigt få den lördagen han fick nu. Nej. Det var lite, och jag vet inte vad som hände alls. Lite tuffare förhållanden, va? Ja, det gjorde också sitt med vinden. Sen vi måste också prata om Brooks Koepka som är bara yxar med hela. Inklusive då Dustin Johnson som jag inte begriper att han gjorde alls. Yxan är hela leaderboarden och sen gör han 74. Ja. Vilken katastrofsunda för honom när han går ut och är så kaxig på lördagen efter sin runda. Och sen hela Twitter skrek ju efter ett slutspel mellan Bryson och Brooks. Ja, det hade varit en boxningsmatch utan dess lika. Ja. Så det här har varit så roligt att se. Vad kul. Faktiskt, jag måste säga att jag njöt ju mest av att se Fina och Bryson, bara för att se Fina och Matthew sig med honom. Var det som att han längade svingen lite på sista varvet? Bara för... Ja, men Brooks han är inte tillräckligt ödmjuk den här veckan. Alltså. Det är när man går ut och svingar sådär. Och det är lite för mycket show där. Ja. I love it.
Ja, jag vi, älskar, alltså, vi håller ju på med innehåll, alltså det är ju, då måste man ju älska det. Ja. Och alla skriker efter det, Perry, för att han sitter och skrattar högt åt sig själv på presskonferensen när han får håna Bryson lite. Mm. Ja, men jag håller inte på att pilla så mycket, man behöver inte vara scientific about it. Vem är det han gör en peak då liksom? Men det är nästan som WWF wrestling det här ju. Ja, lite så. Vet, när man bygger upp lite olika spänningar mellan olika wrestlare. Ja. Mm. Macho Man och Hulk Hogan, alltså det är, det är om det är skriptat. Tänk om det är PGA-touren, vi måste ha lite intresse här. Nej, det skulle vara nej, det är family values och det är som Madhouse, de skulle aldrig göra något sånt. Men det hade varit roligt. Jag tror att några i teamet, alltså i Brooks team kanske ligger bakom det lite också, så att få lite. Nej, jo, men och sen så också, men att han har ju fått klagor mot Brooks att han varit tråkig och inte sagt någonting innan. Men grejen är, han har ju hela den här enorma bloggar, poddorganisationen Barstool Sports, de har ju tagit Brooks Koepka till sig, så han har fått så mycket. Han har ju liksom en stor med liksom 20-25-åriga killar following nu som bara jublar varje gång han gör något som känns lite mer NBA-aktigt, alltså uttalar sig på det sättet. Så jag tror han är också väldigt pushad av att säg kaxiga grejer, så älskar de här kidsen mig lite mer. Så jag tror det påverkar ganska mycket också. Absolut. Men det är väl kul att det har gått bra för honom. Han är liksom en världsspelare. Han har oändligt med pengar. Ja. Det är väl lite kul att någon kan också gå ut och säga jag har det. Alltså, gå ut och bara säga det här är min vackra fru. Det här är vår jakt. Här är så här. Vi kommer att spotta på er. Så, visst, det blir kul. För att det blir också så om alla blir, du snackar Nick Faldo och 18 par. Ja, men, den personligheten. Det är så tråkigt som man, jag håller med dig. Nej, men, nu, det här programmet hade blivit lite kortare om alla var så. Så kan man väl säga. Ja, men verkligen. Och så jag älskar det. Och på samma sätt som vi har ju faktiskt inte hanterat, innan vi avslutar Brooks bara, vi ska prata specifikt om Bryson som är på bild här. Men Brooks Koepka går ut och sågar alla. Mm. Paul Casey alltid så delad åtta, faller ifrån och så. Men han är ju faktiskt den som utmanar Morikawa mest igår. Jag tror anledningen till att han spelade bra var att han ville spöra skiten av Koepka. Och han är en av de bästa matchspelarna i Ryder Cup vi har haft i Europalaget. Så kan det vara, Så att det är min lilla teori att Casey, jag ska gå med den jäveln. Fan, jag ska spöra. Och sen så plötsligt var han i contention. Allting han var framför. Men det är också det är inte konstigt att USA går ett helvete i Ryder Cup lite då och då. När de är så här mot varandra. De gillar ju inte varandra. De är oschyssta mot varandra. Sen helt plötsligt ska de vara i samma lag. Tack. Fortsätt med det. Vi tar gärna hem varenda. Men det är väl rätt stor skillnad också. För att det är precis som du snackade om teamet. Det är teamet. Det är rätt få på Europatouren som du skulle säga hans team. Även om det är en toppspelare. Ta en Fleetwood. Du skulle aldrig säga så om hans team. Nej. Utan, nej, det är några polar. Ja, men precis. Så att de är... De behöver inte alla andra för att ha det sociala. Medan liksom på Europatouren så reser du ju. Men när jag har varit där ute och kallat lite. Och då reser vi ju tillsammans. Mm. Vi hänger och så, ska du äta middag med någon så får du ringa en kollega. Lite så. Ja, det har hänt mycket sen jag är 20 år sedan som jag var ute och knäcka. Men det är fortfarande så att de umgås. Det är därför Polto kommer fram när han vann... När Stensson vann 2013. Och spruta kampanjen. Ja, och så för de hade det här bettet att... Ja, exakt. Ja. Nej, men du vågar ju inte stöta dig med någon på Europatouren, för då har du alla andra spelarna mot dig. Då är du... Det är mer solidarisk. Ja. Det är ju liksom en grupp. Liksom, på ett helt annat sätt. Men Casey var ju känt förut för att han var inte riktigt var inne i den gruppen. Han var ingen snäll. Det var bara min spaning att han triggades av det och att det gjorde att han gjorde sin bästa majorinsats någonsin. För han är ju så jag gillar inte Casey. Jag tycker han är som posör och försöker luta huvudet och le på åt rätt kameravinklar. Ja, han har lite konstiga och falskt. Det är så falskt. Han känns inte alls som den här sköna engelska. Men jag börjar gilla honom när han kom tillbaka till Ryder Cup nu förra gången. Ja. Då kändes som han har kommit över den grejen. Men då är han förlåten. Det är som Garcia, han är med oss då. Men på tal om det, Ram, han hatar ju Garcia. Det är rätt intressant. Man tänker, två spanjorer ihop. Ja. Alltså, det märktes i första två varmen. Ram hatade att spela med Garcia. Det är jag ingen aning om. Nej, inte heller. Nej.
Jag vet ju bara när Rafa Cabrera Bejo gifte sig. Det var ju en svensk kille som följer T-Pat som skickar bilder från bröllopet. Mm. Som, så Rafa och Rami är kompisar. Men det är nog så långt de spanska kopplingarna går. För alla dem, det är ju Sevi-åket. Ni är ju såklart kompisar. In med er i featured groups. Mm. Det kan ju vara så här att de är från det är Katalonien. Och det är liksom... Jo, men det är också helt olika generationer egentligen. Mm. En ung är amerikaniserad. Och ja, ja, herregud. Men jag, vad jag skulle säga egentligen var bara att Garcia gillar man ju även om det är Ryder Cup. Ja. Eller när det är Ryder Cup så älskar man Garcia, ja. Så det spelar ingen roll. Men Ram blev världsetta nu igen va? Det har jag inte kollat. Jo, jag tror det. Ja. Oh, skönt, fick han En vecka fick Justin Thomas. Mm. Ja, men Ram fick ju en vecka. Han fick en vecka och sen är han där igen. Jo, Bryson. Men Bryson DeChambeau då, som ju ingen har sagt det ordet än. Jag vet inte om vi kommer göra det i studion nu här, men han har åtminstone gått upp massa kilo, lagt på massa längd och börjat spela extremt, inte kalkylerat utan bara är superaggressivt. Mm. Och det är till och med min fotograf som har varit med mig på min sån road movie sa det att han kom ut till Barsebäck alla juni så han har slog driver så här på ettan på Donald Steel course. Bara, vad håller du på med? Mm. The Bryson way, sa de. Mm. Alltså, så långt fram som möjligt så löser vi resten sen. Men det här är ju hans bästa insats i en major. Men han har ju stått för underhållningen här under sommaren sen touren startade igen. Men vad har gjort mest intryck på er? Är det liksom myrorna, att han inte kan reglerna? Är det att han gnäller på fotografer? Alltså, han är ju så otroligt icke-älskvärd på många sätt. Ja. men ja, nej. Det här kommer jag ihåg. Att han slår av klubban nu. Och då var det några av kommentatorerna svenska som hade rätt vettig poäng. Där ser man lite hur vetenskapsmässig han är. Att han räknar kallt med att han har en ersättningsdriver som är exakt samma specs. Mm. Och då stoppar vi den och så kör vi på. Medan står kanske en Garcia med lite spanska och så. Han ser liksom, tror att det är 0,1 gram annan svingvikt, bla bla bla. Mm. Och skulle den kanske inte ens slå den eller våga. Mm. Men här bara köttar han. Ja. Men det här med myrorna tyckte jag var roligast. Framförallt för Brooks. Har ni sett det? Ja. Utan att hoppa tillbaka. Ja, men på tal om att han hånar Bryson hela tiden. Mitt ute under tävling liksom bara helt plötsligt ser en myra och bara hoppar till. Ja. Och säger till sin caddy, det är myror där. Så, och caddy bara, va? Nej, jag bara skojar. Så det är så jäkla kul. Det som jag blir lite förvånad över, det är när han gick igenom sitt kostschema. Det såg inte så hälsosamt ut. Alltså nej, det är mycket liksom kött och bacon. Ja. Och han ska leva till han är 140, säger han. Han kommer ju fasen artärerna kommer ju klogga igen innan han är 70. På det alltså, du var förvånad att du såg en amerikan som inte hade hälsosamt. Nej. Men jag tänker att han är så jäkla vetenskaplig. Jag tänkte att han inte har tryckt i sig liksom massa olika acai-bär och sånt där istället och bulka på sig. Han ville bulka på sig. Bulka på. Men samtidigt också då att han har blivit så snabb. Mm. Men det är också Marcus Syd som har varit här många gånger. Han är också stor som ett hus. Men han slår ju snabbt, eller jag svingar ju snabbt och slår ju långt också. Mm. Han har hela tiden sagt att bara för att man är biffig så betyder det inte att man är långsam. Nej. Och det är ju det här som är liksom det intressanta här. Och Brooks har ju varit lite likadan, han har också varit ganska biffig. Mm. Men ändå snabb. Så det är ju det som egentligen är mest förvånat från min sida, för att han ser inte ut som en snubbe som har bollspeed över 180 och slår bollen. Nej, men han har ju gjort jobbet. Man har ju fått sett på sociala medier hur han står. Alltså, han har ju skivstången bredvid. Han står ju i en gymlokal och slår med en radar liksom in i ett nät. Och står som en liksom gympass och slår bollar allt vad han kan. Hur lång är den? Är någon som vet det? Nej, men han, alltså, han leder ju touren. Ja, jag tänkte de som slår långt numera är oftast ganska stora spelare. Champ eller Fina och Ram kanske inte är jättestora heller. Men det är för att de får ut så mycket vidd. Ja. Och han ger liksom... Man ser ju han vidden. Han. Men visst har han påverkat. För jag menar, Fina och hade ju inte ställt sig... med en sån här foresight-radar och slagit alltså fullängdsvingar och över 200 i bollspel om det inte var för att Bryson höll på. Nej, men jag tror att folk har glömt bort att klubborna numera och bollarna är så förlåtande så du kan svinga på bollen mer än vad du tror. De här kan ju det. De kan det, men jag tror Fina tog ju ner sin sving för att på den tiden när klubborna och bollarna inte riktigt... Det känns som att han har liksom inte tänkt på... Jaha, nu kanske det går. Mm. Med rätt utrustning om man liksom tweakar till. Då kan han nog slå på den. Så nästa år kanske
Fina kommer tweaka sin utrustning så han kan slå på bollen. Vill de göra något, de som styr över golfen, så är det ju kanske att dra ner huvudstorleken lite på drivern. Alltså man pratar alltid om bollarna. Ska vi ha en Wimbledon-boll som är annorlunda? Mm. Alltså fast golfmotsvarigheter. Det ska bli intressant att se hur det där går på Augusta sen. Om man ska bomba sönder Augusta också. Ja, men då ska du träffa kvadratmeter. Då är det, alltså, då är det inte längre... Nej. Alltså här var det så att 290 var bättre än 270 slå. Mm. Där är det ju verkligen du ska träffa platåer. Mm. Ja, och järnspelet är så viktigt på Augusta. Det är klart att längden har de ju nu för Augusta, utan det är ju att sätta upp dem på rätt ställe. Och... Men det mest imponerande med honom är ändå, tycker jag, rent golfmässigt, det är hur han kan ha så fantastiskt bra närspel med wedgar som är som en järnsexa. Ja, men jag håller med dig, det är helt sjukt. Alltså det är liksom, man är imponerad av Scientific Way, hur långt han slår, hur han har kommit så snabbt dit. Men att han kan ha den touchen och den kontrollen på hur bollen kommer ut med så långa skaft. Det tycker jag är... Men då när han vann några tävlingar, men det var ju långa slag på tal om, det måste ju också vara svårt att ha så långa wedgar, men på fulla slag, han var en usel wedge-spelare. Mm. Alltså med tanke på hur nära man borde sätta dem om man är topp 10 i världen. Så. Men nu slår jag nästan bara drå, känns det som. Alltså riktigt... Han gjorde för Augusta. Det var någon ställning för några veckor sedan när han slog en lång drive och så hade han bara en kort wedge in och den gick snett. Så sa han liksom, how could that ball not go straight? Och då sa kommentatorn på engelska, så sa liksom, well, you just hit the ball 200 miles per hour. The ball is not round anymore. Det är så konstigt att det går snett. Det var ju någon slow motion bild där man såg när han träffade. Ja. Att den vita färgen ramlade av på bollen. När han träffade bollen. Ja. Jag menar, alltså han slår ju så hårt så att bollen är inte gjord för den hastigheten. Nej, men det börjar bli... Tänk om bollen blir... Han får ju byta boll varenda hål. Det börjar bli som lång driving-hastigheter där det är vissa tillverkares driverhuvud kan de inte ha för de spricker. Liksom. Ja. Det blir den sanningen plötsligt. Ja. Men han drog in järnåtta, var det 200 meter? Ja. Den där på 10. Ja. Mm. Men jag tänker... Det som, om de inte ändrar något i regler så kommer det ju vara så, tror jag, utvecklingen på toren. Nu Morikawa kanske är det en som kommer att bli stjärna och motorbevis och allt sånt här, men att den dagen vi slår en drive när vi får till den ungefär lika långt som PGA-torsnittet, den kommer ju bli längre och längre bort. Så är det lite nu. Om man slår en bra drive så... Det går, kommer inte gå. Men det kommer ju inte gå sen. Om de ska wacka så här mycket. Nej, men nu är det ju idrottsmän också. Ja. Får man inte glömma bort att det vi jämförde med Sam Torrance och Barry Lane. Då kunde vi ju liksom. Ja, alltså, så är det klart att jag kanske inte är den mest atletiska. Men när du får en hyfsat duktig 25-åring så kommer han kunna liksom hänga med dem. Ja, det börjar bli lite en annan idrott vi håller på med. Ja, definitivt. Ja. Och det ser man också när de står och slår. Det är lite kul tycker jag. Det var bara 276 var det meter eller... Vilket är? Det är där han slog upp driven, Colin, på 16. Det var men jag menar, Fina och Bryson slår spon. Ja, de slår spon. Men ändå liksom, hade det varit US Open eller till och med på The Open så hade det varit järn. Ja. Mm. Alltså så att det är kul att fortfarande en kille som måste slå dive för att komma 275 meter vinner. Att det inte bara blir det här långa. Sen tror jag att när du får greenområden, Augusta är ett bra exempel. Ja. Då är det andra grejer. The Open, så när du spelar de här banorna. Det är därför, jag tror det är därför The Open kommer vinna på detta. För det kommer inte handla om längd. Nej, det är något annat. Det är ingen som har dominerat USO, eller British Open de senaste åren. Bara alltså, komma ut så här och bara bomba. Nej. Ja, det världens bästa major. Rory McIlroy på Rory Liverpool. Det är ju bästa major. Det är därför muggen står. Ja, vi ska alltid påminna oss om vilka som är de bästa majorsarna. Då, mina vänner, är det premiär för Omvägen hem. Heter årets road movie här i Tea Party. Vi börjar nere i söder i Kingastan, min gamla hemstad Malmö, med besök på Hinton Golf Club. Kolla här. Det är lite sjukt. Jag är ju härifrån. Jag har aldrig bott på hotell i Malmö. Utsikt mot Turning Torso också. Imorgon börjar det. Årets road movie ska börja med Hinton, tre golfbanor, Sofiedal, Rönnebäck som jag ska besöka och sen en bana jag spelade mycket när jag växte upp, Kvarnby, som har blivit 12-hålare. Det tycker jag är väldigt kreativt tänkt, så den ska vi också testa. I årets road movie ska jag golfa mig från uppväxtorten till hemmaklubben. Resan går längs E6, E20 och E18 och jag kommer träffa härliga människor, se magiska platser och spela massa golf.
Jag kanske inte besöker just din hemmaklubb, men jag är ändå säker på att det här blir en berättelse som bevisar hur fantastiskt Golf Sverige är. Det här är Omvägen hem. Nu ska vi testa lite morgongolf. Det är måndag morgon. Spinna iväg här innan jobbet. Tjena Johan. Klockan är 7.13. Vi ska vara på kontoret 9. Det klarar vi lätt. Ja, vi är 8:30 va? Jag, cykelbanan här borta kom jag på som liten och spelade ganska många varv här. Jag tittar på den bansträckningen som är de här 12 hålen. Den ska bli superspännande att spela. Mm. Vad säger medlemmarna då? Alltså, sen vi öppnade. I höstas så fick jag, det var shitstorm. Jag förstår det. Alltså, det var inget bra. Det var inget bra alls. Nu, sen vi öppnade 27 mars, har jag inte hört ett dåligt ord. Nej. Det är bara positivt. Och det här hålet kommer jag ihåg. Där borta är Husie kyrka. Där var jag på skolavslutning och sånt när jag var liten. Par femma. Det här var ju Sveriges svåraste par fyra hål förut. Över 400 meter, alltid motvind. Nu har man ju hopp om livet. Gäller med numren här. 10:an. En härlig trädunge där vid en damm som det hålet är designat för man ska runda, men slår man långt så kan man gå i gattet mellan där över och gå för det. Det är bara det är liksom som en greatest hits. Det är så härligt. Det är inget driverhål det här va. Ja, vi hål 12. Man är sugen på mer. Det är väl så här det ska vara med golf. Ja, den är då. Den är, ja. Stort tack. Du, 1:20. Paddelmatch, dusch, parkera bilen, checka in. Samma tid, spela 12 hål golfbil. Underbart. Så här ska en måndag morgon vara ju. Genidrag det här. Varför inte bara måndag? Ja, alla dagar i veckan. Då du vet vilka hål som är roliga och sånt. Ja, det vet jag. Nej, men vi personligen. Ja, nej men det tack så mycket maestro. Svårt väder eller hur? Något. Man liksom kan inte klä sig riktigt. Och ni har varit upp tidigt ju, då var det ju galant. Ja. Då får vi köra ett sånt socialt distanserat intro. Ja. Då är vi på, vågar man säga, lite kronan. Ja, Masterkurs. Nej, men Rönnebäck som då är Hintons finaste bana av de tre de har. Och det ska bli jättekul. Jag har aldrig spelat här. Sen får man inte. Ettan, dogleg höger ser det ut att vara. Yes, ganska mycket. 90 grader. 90 grader, ja. Ja. Den här bagen kommer vi återkomma till under rundan. Ja, jag är van för clearingar för det. Ja, ja, nej, men det var ju kul ändå att det blev ett North London Derby. Ska vi spela match eller? Ja, det får vi göra. Ja, det gör vi. Ooh, juicy. Två upp i sköld. Par femma. Någon slags dogleg eller? Ja, lite dogleg höger.
går ner på sen mot ett ganska stort vattenhinder och så grinen upp. Oh, det är mycket tiger, va? Den är... Ja, men den... Det klarar sig. Ja. Tack. Och solen kommer nu. Titta, perfekt. Trä upp sköld. Här ska vi slå en riktigt bra drive. Nej, men, bara det. Ja. Man kan skymta, man ser den ena bunkern där. Det är där lite mörkgröna partiet. Ja, men exakt. Ja. Sen är det en bunker till direkt höger. Ja. Och så en bunker till bakom den. Ja. Men det är en lyktstolpe mellan bunkrarna där. Det är den man ska gå på. Ja, slår du den där så är det en liten ås så det kickar höger. Ja, ah, med konturen nu. Ja, läckert. Skåne som ska vara så platt, va? Den är rakt mot lyktstolpen. Har vi den här konturen ner då? Som vi har väl karrat på och kickat. Tigerland Jocke lite mer än jag. Hemma fel. Hela vägen. Go Gunners! Nu kommer de. Snart innan halvtid här så behöver vi... Kan man gå för det här eller? Ja, nej. Man har lyckats med det, eller jag har lyckats med det, men träna är rätt tjocka. Man ska slå en hög, fin fade. Ja. Åh, oh, snygg! Vänta, den där måste vi få se igen. Ja, vi med kameran. Ser vi. Jäkla mäktig tatuering. Kan du se mitt golfspel också? Åka fram då. Hela vägen. Ja, snyggt. Tack. Ja, det är kuperat och fint och fina ja. Spelytor och roliga hål. Man kan gå för det. Precis. Ha lite risk and reward. Ja. Inte alls så det. Man ser en liten pinne sticka upp så är man sugen. Nej, jag kör rakt fram. Det är ett par fyra hål som man inte ser så mycket av. Nej, det är ganska blint. Är det så sen eller? Det är som i Skåne i störtlopp. Störtlopp. Skånskt störtlopp skånskt efter. Störtlopp där nere. Hur långt är det till det skånska störtloppet då? Jag fegar. Jag ska få det här härliga slaget upp från toppen istället. Det är en väldigt fin wedge. Ja. Tack. Det är sjukt smalt och trägen den här. Vad är det? Det är 7 meter. Men jag ser green. I då. Den är okej. Den är att leva. Och du karrar mer i pin här, ja, då blir det jobbigt. Ja, det var en lite semiruff också. Ja, bra birdie. Tack. Och du Jocke, vad säger medlemmarna om det här hålet då, nerför backen? Det är rätt... Ja, men det är ett litet hemmahål, jag tror. Det är många som tycker om det, för man kan spela på många olika sätt. Ja. Det är mest greenfield-spelare som ibland brukar ha, om man har spelat en... Ja, men det är väl klassiskt, ja. Vi älskar att spela i Skottland, så blir det blint i Sverige så är det gnäll direkt. Så är det gnäll, ja. Det är lite roligt. Det tog mig 12 minuter att köra hit, tror jag. Och sen så, kolla hästarna här. Är man på landet, Valmö och allting. Alltså, det älskar man ju. Det var det du sa, bailouten är till höger. Ja, men den har lite flyt och kickar dem. Yes. Bra hemmaspel. Och så drå och kick. Nej. Ja då. Som man treputtat också. Du får hålet. Ja, tack. Men 13 det här slå en klubba du är bekväm med, säger du. Ja, det är mitt bästa tips. Ja, okej. Okay. Inte gå för green. Ja, det är ett rätt bra tips generellt. Ja, men det är ju 300 meter nerför.
Ja. Vatten framför. Okej, okay, så det är bara ut med ja, någonting. Vänster, allting slutar vänster. Ja. Läckert inspel över dammen. Jag ser ju att det är en pinne där ute också. Finns en pinne? Ja. Bra slag. Ah! Han bajtar tillbaka fint. Ja. Tack. Där ja. Två va? Två upp. Ja, det är match. Det är, du kan vända den till och med. Ja, det. Igen är det en sån liten kulle som man kan landa bollen på innan green fick. Som gör att den får en ganska bra. Jo, men bara med rätt vind att man kan gå. Åh, han slår den som Dustin också, sin old man's club. Sextonde fint här med kullsystemen. Ja. Och idag har vi lite hjälpande vind så nu ska vi försöka gå över dem lite grann. Precis. Sen är det en bunker nere vänster, en djup bunker. Med en liten ö i sig också faktiskt. Mm. Är det du som klipper den plätten här lite bunkern eller? Det är min plätt, ja. Men jag är ändå imponerad att de sköter om den. Ja, det är det. Så inte bara är... 180 meter fick jag det till. Mm, tuff liten par trea här. Nej, är det four på den? Ah, bra gjort. Grattis. Ja. Största som har hänt i min karriär, jag slår någon som har en Arsenal-bag. Ja, ja. 18:e. Bara raka vägen hem. Beauty. Tack. Bra slag. Tack. Ja. Stort riktigt tack bra. För visningen. Väldigt mycket tack. Ja, väldigt bra. Ja, Malmöbo som är Rönnebäckbanan, fantastisk överraskning. Kuperad, fint skick, roliga hål, mycket där man kan gå för det och ja, kul att spela golf på den här banan helt enkelt. Ja, härlig premiär på Kvarnby då. Först 12-hålare och Rönnebäck sen. Mm. Som vi pratade om här under inslaget, haft en del SKT-tävlingar så det begav sig. Mm. Och Kvarnby då, 12 hål, helt, här har vi en översiktsbild på det. Man kan faktiskt ana motorvägen här borta och det är hålen på andra sidan som man då Johan kom på, banchefen kom på egentligen att vi behöver ändra grejer på andra sidan. Så vi bara lägger ner det. Och nu är ju de roligaste hålen kvar, vilket är kul. Mycket par femmor. Mm. Och så är det 10-55 för oss då som spelar gul 10 och där hälsor. Då är det mycket går för det på den banan också. Så att, två roliga banor. Och de har ju en tredje också. Sofie Dahl också, ja, precis. Mm. Det är bra medlemskap där. Och... Ja, och det var väl det då om man känner man har bas. Så att, det här han sa, shitstorm deluxe, det kan man ju tänka sig. Du som är klubbchef, men också, det säger ju någonting om att 18 hål är rätt mycket för dagens... människor, 12 hål är ganska trevligt. Jag tycker det är perfekt att ha två 18-hålsbanor och en 12-hålare i medlemskapet. Det är ju... Mest spännande här är ju vad Eskilstuna gör nu. Jag vet inte hur mycket ni har hängt med. Nej, men de ska flytta ranchen. Förlåt Rickard om jag inte säger att det är helt rätt. Klubbchefen, det är hans livsprojekt och det ska bli så kul att följa. Så de ska flytta ranchen i samband med det så får de bygga nytt klubbhus för att tillåta sig. Och då kommer de bygga en ny 18-hålsbana där... eller de kommer göra om så 18-hålsbanan blir så att var sjätte hål kommer tillbaka till klubbhuset. Han har något Excel-dokument som gör så att du kommer kunna gå ut på morgonen då. Om du bara vill spela sex hål så kommer du kunna gå ut på hål 13. Så det blir loopar? Liksom. Det blir loopar och så får de ihop för att maximera tillgänglighet. Du kommer få liksom en 6-hålsbana, en 12, en 18. Bra. Så jäkla coolt. Det tror jag. Ja, men jag tycker och det som Johan Hinton gör eller de gör på Hintorna, men just bara våga experimentera med det. Man vet att man får en shitstorm men just bara man tror på en idé och de har ju fördelen att precis som du säger
De har två åttondagsbanor. De har åttondagsbanor ju banor i medlemskapet. Så att det är ju, ja, otroligt roligt. Och det, nästan det, som du sa det under inslaget, rolig bana om Rönnebäck. Och det är nästan det, man, det, är nästan det som är nyckelordet som är, när man ser det nu i efterhand också. Men också det här att det är lite kuperat och ligger i platta. På platta, vad heter det, Malmöhus län är ju platt alltihop. Men de slätten heter man speciellt. Där när jag, Söder slätt, va? Ja, Söder slätt heter det väl. Kanske rent om de som är... geologer. Nej, ja, men det är bra. Vi ska gå vidare med det här. Till PGA-mästerskapet och klubbtillverkarna lanserar ju ofta special edition prylar och det kom en sån bag med San Francisco tema passande nog vinnarens märke. Vad gärna den, fridrop eller plikt, Henrik? Ja, men det är snyggt. Det är fridrop. Det är fridrop. Jag gillar inte San Francisco Giants. Jag gillar ju Mets. Mm. De har ju de... Jag couldn't tell. Men okej, okay. Ja, det är bra. Andy? Jag kan tycka att det har gått lite inflation i det här. Men det är fri drop för att den här är faktiskt en grymt snygg version tycker jag. Och detaljerna är ascoola. Ni ser längst ner ser man Golden Gate. Där, ja. Mm. Vad glad jag tog upp där, för det har inte jag sett förrän du sa det nu. Och där är några andra sådana... Trädet är hämtat från klubbloggan i Harding Park. Den är med i... Det märks att det inte bara gjort någonting för att vi hämtar färgerna från San Francisco och så trycker vi på print. Utan där är någon som har lagt ner lite energi. Tänk lite. Jag gillar den. Fridrop, ja. Och Salzman. Ja, fridrop. Men jag tror att det är fel kanske businessmässigt. För folk kommer börja mixa ihop loggor och sånt där. Det är lite det är min lite så här att varumärket är det här. Ja. Och det här är man ju fifflar lite på. Ja, precis. Att jag, is. Alltså, jag tror de måste vara väldigt självsäkra i att folk känner till TaylorMade och vet hur det ser ut. För helt plötsligt så såg det ut så här nu. Mm. Gjorde de bara alltså baseballlaget, San Francisco Giants, eller fanns det fotbollslag? För du ser att du har ju nej, allting var baseball. Du har ju baseball. Ja, baseball. Mm. Okay. Så du, och headcavern... Han har inte World Series. Nej, Washington var på... Men nu är headcavern... nu sen är det där Spider-headcavern man ser tydligare. Sen är det även en vansinnig så här Anson-modell. Den är gjord som en jersey. Så det är knäppning. Ja, du ser där, det är knäppningen på den. Och även så det var lite såna grejer som var kul. Jag kan inte baseball alls. Det är väl boll... Sen är det något varumärke som kan göra det här utan att tappa, för de är så lost ändå, så är det TaylorMade. Alltså, de släpper ju nytt hela tiden och har kepsarna, så får de bollmärket och så får de... Mm. Man kan tycka att tightest är tråkiga, men du har ändå Jimmy Walker eller Adam Scott. Den kepsen har sett likadan i 20 år och den bägen fick väl en... Men är lite, precis, det är konsekvens i varumärket. Ja. De skulle inte ändra sin logga på en bag. Nej, det skulle de inte. Vi går vidare med John Rahm, var inne på någonting. Han blir irriterad på fotografer och annat. Men han sa någonting under en presskonferens under veckan som vi faktiskt var lite inne på här. Mm. Jättesneda slag på TPC Harding Park var det jobbigare ruff. Mm. De som läcker ut precis i ruffen, då var det lite lättare. Alltså blir det lite mer rättvist. Om ni tänker bort allt tänk med att man måste ha aktivering på location för sponsorer och alla sådana kommersiella anledningar till att ha publik. Men vad tycker ni om stortävlingarna? Alltså största tävlingarna med världseliten utan publik. Är det fridrop eller plikt? Inga mashed potatoes, inget sånt. Vad säger du, Johan? Ja, men jag tycker att det är plikt för att det blir roligare med publiken. Men jag håller med honom att jag tycker att det blir mer rättvist. Mm. Ser man ju årets fotbollssvenska också. Varberg är ju där och hugger. Ja. Ja, men det är väl de andra lagen kan väl inte tagga igång sig liksom när de inte har någon publik där de är vana vid. Men Varberg, de tycker Varbergs det är precis, boys. Ja. Ja, det är precis som vanligt det här. Ja, härligt. Ja. Ja. Henrik? Instämmer. Ja, bra. Mm. Jag brukar ju försöka göra att det inte blir lika, men här måste jag instämma. Ja. Inte minst för att det jag kan sakna är sån som Colin Morikawa. När han kliver in nu sista två hålen på en major, första majorn som 23-åring, det blir också orättvist för att han som har varit i 20 år har ingen fördel av sin erfarenhet. Nej. Han ska bara spela två hål utan publik. Ja, med två kompisar. Typ. Medan när du kommer på, alltså står på 18 på Masters. Och så är det så här med folk. Du hör lite, du hör känslan när någon gör igen där borta eller bogin. Och sånt. Så, nej, plikt. Ja, jag förstår. Vet ni vad, kära vänner, vi måste runda av. Här är en bild på min fot.
Bara för, jag hoppas att ni har haft en så här bra golfsommar som haft med den här golfbrännan. Vi skulle prata lite långstrumpor också, det gör vi en annan gång. För det är många som har börjat släppa långa strumpor nu, kanske för att komma från det här. Men fortsätt spela golf, mycket bra golf nu, banorna som bäst. Ha det så bra, vi ses nästa måndag. Hej hej. Hej då. Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.